Mitt namn är Anna Sven Larsson och jag är med i det alpina landslaget. Jag är ny ambassadör för FUNK och ska idag tipsa er om mina bästa övningar så att ni är så redo som möjligt inför vintern. Nu kör vi! Man kan göra så mycket med bara sådana här gummiband. Olika motstånd. Nu kommer några övningar med bara hjälp av de här. Jag börjar med benböj och en kick bak. Aktivering av rumpa och framsida lår. Spänn rumpan mot axeln med knät. Hela tiden försöka ha fötterna ut brett så att det inte blir att den blir slak, utan hela tiden brett och så mot. Nästa är rugbymarsch, lite låg tyngdpunkt och så vandrar ni. Jag tycker den tar väldigt bra i rumpan och i höften. Och hela tiden har den spänd. Ut med knäna. Höftlyft. Upp, håll 3-5 sekunder och ner. Samma här, hela tiden bandet spänt, tryck ut knäna. Spänn rumpan. Samma här, spänn rumpan, bandet hela tiden, försök ha det utspänt utåt. Där har ni 5 stycken bra gummibandsövningar. Ni kan köra dem som uppvärmning inför ett pass. Eller så kör ni de 3 varv alla övningar och kör det som ett pass. Jag skulle rekommendera att köra 10 stycken per sida eller 15 stycken totalt. Så om det är båda sidorna så 10 per ben och annars 15 stycken.